Vi står här då på Dreamhack Summers första dag och alldeles nyss så gick troligtvis den mest otroliga CS-matchen någonsin av stapeln. Där inga mindre, än Fragwells egna Rich André Åkerblom var otvivelaktigt MVP tillsammans med resten av, ja, ungefär resten av Team Acer. Tjena André, tjena Wenton, hur känns det? Jag börjar med dig André. Det var kul. Ja. Jag tror inte att någon av oss hade förväntat oss mycket mer än, än det som hände. Det var ungefär... Det var nästan exakt det jag tänkte. 16-5, det är typ det man kan få som en mix. Ja. Men det var roligt ändå, jag fick smälla lite grann i alla fall. Ja, ja nej, men det är samma liksom. Vi mix här nu, fråga André för att Spitfire blev LAN-sjuk helt enkelt. Ja. Så, det var kul att han kunde ställa upp, så det blev liksom mer av en typ rolig grej liksom. Alltså, det är ju svårt att vinna mot ett lag som NIP när man bara kommer hit så här som en mix med två Stanleys. Så André, du blev knivad. Ja, det blev alla i vårt lag tror jag. Jag Släp och Frey blev knivade en varsin gång. Nej, det var jävligt olyckligt faktiskt, för det var ingen som kallade att han kom bakom. Och det var precis efter jag fick världens one-shot på Exist också, men ingen som snackade om det one-shot. Nej, precis. Kommunikationen var kanske inte den bästa. Det var nästan så att man ville att André skulle bli knivad. Jag vet att Forrest ville det i alla fall. Uppenbarligen. Så uppenbarligen liksom, det här är väl första gången du spelar på en nivå med såna här spelare som är semi-eliter, elitspelare och allt sånt där. Så hur känner du då överlag? Var det någon slags... Var det någonting som pågick i komsen eller var det bara typ men nu drar vi? Eller liksom, var det någonting av värde som du lärde dig från det hela? Var det annorlunda? Alltså jag har ju spelat... Nu låter det så här, jag vill inte vara modest så, men alltså så här, jag har ju spelat på en hyfsad nivå i 1.6. Ja. Så jag har ju ändå så här, jag fattar lite hur lagspel och bra lagspelare inte riktigt på samma nivå som NIP typ, ja. Men... Så det, var, det jag lärde mig mest var väl att äntligen få veta hur det är att sitta på en scen. Och hela det här snacket om att man hör inte publiken men man känner den. Det är verkligen en sån grej. Så det var en jävligt bra erfarenhet. Och jag var inte alls lika nervös som jag trodde jag skulle vara. Man tänker typ inte på något annat än matchen. Och återkom till proffskarriären. Vad sa du? Ska jag, är det dags att plocka upp kanadensiskt bord och satsa på proffskarriären? Nej, jag har valt min karriär. Och den är inte bakom spelet utan den är bakom... editorial. Så Wenton, uppenbarligen så kom ju ni då tvåa här då på e-sport SM, men det var ju som du sa också med två män nere, både Threat och Spitfire dök inte upp och Threat kommer ju inte komma tillbaka till laget nu heller, så vad ligger i framtiden då för Team Acer? Vår framtid är lite oklar just nu liksom, vi får komma hem, snacka om det här, ta en, två veckor off och så försöka styra upp någonting bra. Det är lite svårt att hitta den sista spelaren man tittar på. I alla fall bland den svenska scenen hur den ser ut nu liksom. Men någonting ska vi i alla fall försöka, vi som är kvar nu och spelar i alla fall astaggade. Så vi får helt enkelt se vart det slutar. Jag är uppe för förslag. Ja precis, kan få köra en tryout. Ja. Herrar, jag har inte så mycket mer att tillägga, så några sista ord. Ja, jag vill tacka John och company för att jag fick spela och få den här erfarenheten. Det var en väldigt rolig upplevelse och enligt Fribergs logik, han sa att han är bäst, eller de är bäst i Sverige nu. Ja. Då är vi näst bäst i Sverige. Precis. Bra jobbat. Du är med. Ja, det är fan vad bra vi är. Nej, men jag måste tacka André också. Det var skitkul att han kunde vara med. Det blev roligt i alla fall. Tack så mycket för intervjun och ha fortsatt trevligt Dreamhack båda två. Tack. Detsamma.